Hej och välkommen till denna föredrag om vikt som är en del i mikrogruppskursen om självbild, skam och sårbarhet. Jag heter Mattias Everborn. Och vi återkopplar först till vad som jag sa om skamtålighet i andra föredraget. Om hur när vi upplever skam kan behöva först bli medveten om det hela och också om det maskerar sig i form av andra känslor. Att vi kan behöva tänka kritiskt kring den här skammen, om den är verkligen rimligt att uppleva på det här sättet i den här situationen. Att finna någon att tala med om det som kan möta ens känslor på rätt sätt och faktiskt då tala om hur man känner och upplever det och varför det är på det sättet. Och ofta kan man då uppleva att skammen är som troll som spricker i solen. Eftersom den är rotad i vår rädsla för att bli avvisade från gemenskap och befinnas ovärdiga. Om vi så då möter acceptans och förståelse och blir bemötta på ett bra sätt i just den här situationen som vi tycker är ganska jobbig, då finns förutsättningar för oss att skaka av oss skammen. Och det kanske inte är helt främmande från de mekanismer som också finns när det handlar om vikt. I Bibeln så finns det några bibelställen vi ska påminna oss om. När Jesus lär oss att be så lär han oss att säga: och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Första Johannesbrevet kan vi också läsa: om vi säger att vi utan synd bedrar vi oss själva och sanningen finns inte i oss. Om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. Och i Jakobs brev står det: bekänn därför era synder för varandra. Det här med att bekänna, att be om förlåtelse, det är väldigt kraftfulla redskap för att det är förankrat i Jesu död och uppståndelse, i hans försoning. Och där i finns verkligen kraften att för oss att bli fria från det som vill binda oss. Vi kan behöva skilja mellan skam och skuld, även om de känslomässigt kan ligga nära varandra. Skam handlar om vilka vi är som människor, att vi vår rädsla och upplevelse av att vara ovärdiga på olika sätt. Skammen är alltid en destruktiv känsla som inte hjälper oss att hitta ett gott handlande eller ett gott sätt att vara. Skuld är också en jobbig erfarenhet, men den handlar i första hand om vårt beteende mer än om vi faktiskt är som människor. Och handlar om vår relation till andra och vad vi kan ha gjort för att göra någon annan illa. De känslorna finns förutsättningar att hantera på ett mer konstruktivt sätt genom att bejaka dem, om de nu finns någon grund för, och att be om förlåtelse och kanske kunna gottgöra om det finns förutsättningar för det, någon människa. När man ska biktas uppmuntras vi, åtminstone inom de äldre kyrkorna som har lite mer erfarenhet av det här än de svenska frikyrkorna, att ta en stund i eftertanke, gärna inför bibelordet, och så att säga spegla oss själva i Bibeln för att bli medvetna om hur det ser ut i vårt liv. Gärna utifrån de 10 gudsbuden och pröva oss själva mot dem. Det kan finnas andra texter som man också kan använda det här till i Bergspredikan eller andra sammanhang. Och att i den då medvetenheten om de
om brister och tillkortakommande, de synder som finns i ens liv, så får vi komma inför Gud och ta emot hans förlåtelse och upprättelse. Och det kan ske i våran privata, personliga bön, att vi talar till Gud om det här och välkomnar förlåtelsen och ber om Guds vägledning och kraft att handla på annat sätt. Men det finns också en förmån att som troende ta hjälp utav ett kristet medsyskon. Det kan vara klokt att använda någon som är avskild utav en församling för samtal och själavård och det här, som har erfarenhet kring detta. Men känner man att man har en människa, ett trossyskon i sin närhet som man har förtroende för, så kan man göra det sig emellan också. Men här då kan man också kanske få hjälp tillsammans med någon annan att pröva och skilja mellan falsk och äkta skuld. Ibland drivs vi utav skuldkänslor som inte riktigt har förankring i verkligheten. Och det finns en fördel i att kunna bli riktigt konkret i att beskriva den synd som finns, för då kan man också riktigt konkret få erfara försoningens möjligheter i det här. När ni nu kämpat på här under ett antal veckor och kanske upplever att en entusiasm som ni haft från början när man kastar sig loss i ett nytt projekt kanske klingar av lite grann efter ett tag, då gäller det att vara uthållig och se till att det här verkligen förankrar sig i det man gör och uppbådar extra energi kring detta. Så klargör för dig själv och gärna för den person eller de personer du har i din mikrogrupp vad det är som du gör och varför du vill göra det här. Vad är ditt motiv bakom det? Vart vill du komma? Men det finns också ytterligare redskap att ta till om man känner att man stöter på, ska man säga, stenar i sin åker som man själv inte kan rucka på och flytta på. Att bikten då kan vara ett kraftfullt instrument att välkomna Guds resurser in i sitt liv för att åstadkomma förändring i områden som där det verkligen behövs. Tack för att ni har lyssnat så här långt.